sitter här med Albert Pedersen och Filip Roth. Idag så har vi en liten lagaktivitet med U-laget. Hur tycker ni har gått än så länge? Det har gått bra. Vi har kommit nära varandra då och känner att det har varit en lyckad dag. Vad är det ni har gjort än så länge? Vi har haft lite träningar på fasta och lite sammanhåll och sådana aktiviteter. Just nu lagar vi mat för att, ja, uppladdning till match. Vad har ni för tanken på matchen ikväll? Mycket taktiskt, väldigt mycket hårt jobb. Får se hur det går, men vi hoppas på att alla ska vara riktigt taggade på matchen och göra allt de kan. Hur såg det ut på träningen i förmiddag som ni körde? Det såg ganska bra ut. Vi börjar förstå fasta lite nu. Men vi har fortfarande mycket kvar. En sista fråga. Det är många hyfsat nya i laget. Det är ny upplägg inför i år. Hur känns det än så länge? Hur tror ni det kommer sluta? Ja, jag som ny kan inte prata för så mycket, men truppen är väldigt bra, väldigt engagerade, väldigt bra sammanhållning. Och jag tror det kommer bli riktigt bra i år. Ja, jag tycker att bara vi liksom utvecklas oss, om man säger så.